Tja, komm mit! Tja, Tita! Tja, Tita! Oh, Tja! Tja, Tita! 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 Komm! Komm da! Komm da! Tita! Duktig, Tja! Duktig, Tja! Titta, Tja! Bra, Tja! Duktig, Tja! Ja, duktig, Tja! Ja, duktig, Tja! Duktig, Sia! Så jag är hos mig och jag står vid mitt pass. Duktig, Sia! Jag var duktig, Sia! Duktig, gumma! Duktig, ett smådjur! Ja. Ja, vad fint. Va? Ja, det var grymt. Ja, det var det de två, vet du, det var därför du inte släppte kanske. Ja, men jag sprang hela vägen för jag tänkte kanske så kommer det här. Ja. Ska du gå ner här eller? Nej, men hon kom därifrån hit. Ja, och då måste hon ha gått så. Jag tror det, för att det var helt ologiskt. Så tänkte jag, och så fortsatte hon skälla. Men jag tror det gick ett bakspår någonstans. Så kom hon här springandes över berget. Ska du... vill du ha hjälp eller klarar du? Nej, jag klarar det. Det lät i början så vi var längst ifrån liksom. Jaha. Men det blev bra. Ja. Det var ett jävla spring alltså. Jag trodde faktiskt att den skulle hoppa ut framför dig när du gick där på vägen och ropade. Jag var 50-30 meter ifrån mig. Ja. Eller 100 var det gick det. Det lät ju så jävla nära. Jag kan nog ha skjutit för mycket på det här bra. Ja, du sköt två skott eller? Ja, jag sköt ett extra, för den är precis som din, så stack den iväg lite. Ja, men det, ja. Den är lite onödigt. Men alltså, bara de ligger ner. Det är så man får räkna med. Jag sköt en killing här en gång med ett skott, och det var ganska långt håll ändå. Ja. Hela sidan var täckt utav bly. Har det? Hela sidan. Jag har aldrig varit med om det, och det var treor då det. Yeah, no.
chansen. En gång för en gång ska se chansen igen hemma också. Det är skönt. Fick du det på film eller? Ja, jag tror den är ju på. Hoppas den blev med. Det har gått häftigt. Med bra vinkel och allt. Jävla tur jag satte på den, för jag kom på det på precis innan jag gick mot dig där. Ja. Jag fan satte på den. Ifall. Men du kan se det här nu sen när du får hålla den, hur det blir, va? Nej, jag måste hem. Du måste hem och datorn? Ja. Kan kolla det via iPhone, tror jag inte. Du är fan stekat verkligen. På vintern när man fryser så slåss man nästan. Ja. Jag hade velat veta hemligheten med de här. Man gör två snitt och skär ut hela skiten liksom. Ja, nej, man vet, han gjorde det på 2 sekunder. Han bara vände det om och så bara skakade han ut det som en ål. Ja, det har jag velat lära mig. Det här är så jävla geggigt. Duktig du är, Svea! Bra, Svea! Vi ser om vi hittar någon godis då här. Så har jag fint... Hjärtat, eller? Ja, men hjärtat har du vettat ut än. Det sitter väl... Det sitter högre upp, sitter högre upp, så att det... Lever kan skära lite stimmare. Det är ganska starkt, va? Lät du hjärtan ligga kvar där eller? Ja, tills vi kommer. Du har öppnat det hela. Du har öppnat bort i bröstbenet. Så lungor och hjärtan sitter kvar då. Ja. Vi ska se om det. Tar du repet om du har fått ur... Duktig du är, Svea! Inget köttigt alls. Du vet att hon luckar ut i djuren ingenting, vet du? Nej, hon, jag ropade lite henne. För hon var på väg att sticka iväg. Ja. Så kom hit, titta här! Och då såg hon den. Och då går hon fram och nosar bara. Köttskafferier. Det är ju det som är så jävla. Ja. Duktig, Svea.